svamp. Jäkla björn. Riktig björn. Riktig björn. What you say? That you only meant well, well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best, 'cause it is. What you say? That it's just what we need. You decided this. What you say? What did she say? And some notes came. Yes, alltså jag skjuter en björn. Fan vad gott ska det bli. Va? Kakan. Vad har jag gjort? Kakan! Kakan, vad har hänt? Va? Kakan, vad har hänt? Kakan. Skumflicka. Vad är det för något? Vad är det? Va? Varför har man så här lingonsylt på det? Vad vet jag väl. Va? Men sluta hetsa. Jag har hittat svamp ju. Kom, gå. Look at